Välkomna till dagens vlogg. Idag ska jag byta fjädrar på den här silvriga. Fick tag på ett par nya igår för en billig peng. Nu har jag förberett mig att palla upp bilen på pallbockar. Lossat hjulet, sprayat in alla bult som jag ska lossa i VD40. Ni kan se här. Kanske jag behöver hämta lite ljus. Nej, det behöver jag inte. Men här ser vi att fjädern är. Den går ut där. Den har alltså gått av. Jag är på avståndet där också. Jämfört mot det. Så den har blivit, den ser ut så på båda sidor. Jag kommer lossa den på båda sidor såklart och byta. Ja, ni får helt enkelt följa med. Så, nu kommer ni få se när jag lossar det här fjäderbenet. Eller stötdämparbenet. Jag använder mig av en luftdriven. Ett luftdrivet verktyg. Då ska jag även använda hörselkåpor. Och glasögon ifall någonting skulle sprätta iväg. Det vet man aldrig. Jag kommer lossa, det är 4 bult här och en bult i botten. Så, nu har jag fått lös första sidan. Nu är det en skruv här på toppen som ska lossas. Den ser väldigt rostig ut. Vi får se hur det går. Det är nog bara på ytan. Jag skrapar bort allt sånt här bösen. Låter den ligga sig och götta i det här en stund. Nu ska jag även göra andra sidan. Det får ni inte se dock, för ni såg den här. Ni behöver inte se det 2 gånger. Sen kommer jag visa när jag demonterar eller separerar fjädern ifrån stötdämparbenet. Nu ska jag då försöka lossa topplagringen här uppe. Jag ska försöka, om man skruvar på den här skruven så följer allting med. Så jag måste hålla åt så här så att det inte snurrar runt utan att förstöra stötdämparen. Ska få min hörselkåpor och försöka greppa tag. Nu har jag äntligen fått bytt fjädern på ett ben. Jag fick ta till mig vinkelslip här uppe i toppen för den muttern skar i någon gänga här. Så jag kapar bort det. Den är dragen som den ska nu i alla fall. Nya fräscha fjädrar. Ska även byta på denna sidan då. Försöka få loss på samma sätt. Om det nu, den här sitter ju som busen här uppe också. Men det kommer nog gå bra. Nu håller jag på att arbeta på det andra benet också. Måste spänna ihop fjädern så att man kan, ja. Allt kommer över här. Spänner ner den med fjäderspännare så här. Sen kommer jag ordningen på allting här så att man inte glömmer någonting. Men det var skönt att ha löst allting. Nu är det bara att spänna ihop den. Och sen på med alla grejer och sen montera på bilen. Först tänkte jag dock lossa på 2 bult till oket som sitter som busen också. De 2 här bak är ett par bult som är svåråtkomliga när fjädern sitter på plats. Så då tänkte jag att jag lossar dem på samma gång medan jag ändå har maskin och fjädrarna är borta. Och så att det blir lätt att byta bromsar nästa gång. Nu är allting på plats igen. Nu ska jag bara skruva på hjulen och testa och se hur den är. Så får vi hoppas att det bara är det som är kvar för besiktning. Äntligen på hjul igen. Nu ska jag köra ut den, testa och se hur den känns. Borde kännas bra. Har ett framdäck som läcker lite luft också. Jag ska se vad jag ska göra åt det. Finns sån här skummer man kan köra i däcken. Eller så lämnar jag iväg det till min garagegranne där borta och får kolla på det.
eventuellt. Men nu ska jag pumpa däcket, köra ut den, köra en vända, bromsa lite. Med lite rostiga bromsar nu som behöver nog bromsas in. Nu såklart då, när jag skulle sno tillbaks ABS-enheten från den som jag monterade den till den. Tror ni inte att den slutade fungera i den där också då? Alltid ska det vara något. Jag vet inte om det borde inte vara problem att jag har haft den i den här så att den slutar funka i den. För det är bara några lödningar inuti den boxen som kan gå sönder. Men det är om det har gått sönder, inte vet jag. Jävlig otur. Som jag nästan anade på besiktning. Jag åkte på besiktning när jag bara pratat, men dum som jag är så första tanken var ju egentligen att bara ta den ABS-enheten från den här bilen och sen skrota den eller bara sälja den i delar. Men jag trodde den var så pass bra skick. Nej, trodde jag inte. Det var lite fel, några skitfel. ABS-enheten började strula samtidigt som det gjorde i den svarta. Jag vet inte om det var krans eller några glappar, för jag hoppas att den kommer fungera i den nu. De två skitfel, däck skitfel, varningskängan skitfel, den skitfel, så nu den då som behöver åtgärdas. Men det tänker inte jag göra. Den är inte värd att fixa till det för att det ska vara värt att sälja den igen. Så jag säljer en delare, kommer jag få mer för i så fall. Kör jag till skroten, ska jag få 800 spänn eller någonting. Så vi får se när jag monterar de nya fjädrarna. Så det känns lite surt. Skulle jag behöva demontera dem igen för att kunna använda dem på en annan bil eller sälja dem. Så jag tror jag ska göra det. Jag hoppas att den där funkar i alla fall. Kommer börja sälja delar från den här så småningom om ingen vill köpa den komplett utan ABS-styrenheten. Nu ska jag bara backa ut den, ställa den någonstans här. Ställ den här borta. Ja, det har varit rätt skönt då, för det är ju en automat. Jag ser mig på plats här, det gör jag. För den står här och skämmas. Lille skruten. Med sina 9-2-er. Och lite felkoder som jag också fick ut. Därför han står så länge. Det syntes ju att det är nya fjädrar på den i alla fall. Det var det som var felet. Nu ska jag testa att köra ut den svarta. Jag vet att bromslamporna släckte sig efter ett tag när man kört en stund, för de lös fortfarande nu när jag startar upp bilen. Och nu ska de alltså börja lysa. Och så kör jag en vända här ute så ska de framlysa ur funktionen också. Kört. Sving här så ska den. Ska de sluta lysa. Då får vi se om de gör det. Ja, det gjorde de. Förutom antispinnen då, men den har ju alltid löst förut med den här boxen. Så bra, då funkar den här bilen i alla fall. Får ta hand om den så länge det går. Försöka inte köpa så mycket skitbilar. Jag har väl sagt till mig själv nu. Inte Saber i alla fall. Volvo ser beror på hur de är i skick då, men helt jämnrötna eller om de är något sån här. Helst att de ska funka bra i motorn då. Det är väl prio som den funkar bra i motorn och den funkar också bra i motorn. Sen är det ju visst jobb med den där då, med svetsjobb, men det får jag ta senare. Men nu är det slut för denna gången. Har väl tänkt att fokusera mer på Lexusen sen. Fokusera mer på Lexusen och BMWn. Frågan om skräddare här i stan. Om en löpare till dragkedjan. Löpare till dragkedjan för oss i, eller ja, dra fast bakrutan på nytt igen. Men nu är det klart här inne för idag.
Alla bilar är ute. Ses vi en annan dag. Hej då.